Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Skatchers Metallåtervinning. Doktor Golf på Hammare Golfklubb. Racketcenter Karlstad. Nu är utomhusbanorna öppna. Och Grästalens Däckservice i Karlstad. Ja, då ska ni hjärtligt välkomna till Glimt TV och Glimt Sports Hockeymagasin. Det är lite finalspecial idag. Det är lite puls i det hela nu och gäster som vanligt. Roger A Johansson, välkommen. Tackar. Thomas Rundqvist, välkommen. Tackar. Nu är det som det ska vara, Thomas. Nu är det hett. <laughs> Precis som det ska vara. Mm. Häftiga matcher. Bästa tiden på året. Och vi är med i gamet, så det spännande. Mm, finalspel här. Luleå på, på, på andra sidan här och vi... Det har varit jämnt egentligen alla tre. Bägge kan har kunnat Ja, det är som vi har förväntat oss. Att eh, det kan bli en lång matchserie. Och allt tydligt på det, där vi sitter idag. Ja, nej, men det, det är ju en värdig motståndare så att säga. Alltså, och Färjestad har ju verkligen höjt sitt spel. så att, Det är väl eh, hittills ett finalspel som man vill att det ska vara. Ja, match 1 här då. Eh, 4-1 till Luleå. Det är, jag tycker i alla fall efter en bit in i tredje när de får sina två snabba mål det är Luleå, att eh, där lika gärna kunna ta över. Ja, jag tycker man gör en, en stabil bortamatch som blir olycklig på en och en halv minut i stort sett. Eh, honka gör 1-0, taskig vinkel, sen ett långskott. Sen är ju den dagen förstörd faktiskt. att... Eh, man hade kunnat stjäla den, absolut. Mm. Första matchen, och Thomas. Och det är lite uppfäckning där och lite man känner på varandra. Ja, så är det ju. Och det är ju precis som du säger. Det, det var ju ett par minuter som var olyckliga. Och Återigen så är det en förlust på individuella misstag kan man väl säga. Eller ett, ett, ett tveksamt ingripande och, och då blir man straffad. Ja, det här med misstagna det har ju varit från bägge lagarna under den här serien. Det, det, det är viktigt att inte att minimera dem. Ja, men så är det ju. Och, ska man vara ärlig så var det väl de matcherna, som, eller de målen som Färjestad gav upp både mot Skellefteå och Rögle. Var ju, flertalet av dem berodde ju på, på misstag, inte på att motståndaren eh, eh, var bra, så att säga. Och, och det, det måste minimeras för att man ska klara ut det här. Men jag tycker stundtals när de spelar bra så är de ju riktigt bra också. och Då är de ju, de visar ju kvaliteter för att kunna greja detta. Mm. Är det även marginaler. Där. Det, det, det är små marginaler. Där. Ja, men det är, jätte, det är jättesvårt. Och, eh, ingen vill göra ett misstag där ute. Eh, I början på en serie kanske Luleå har lite mer rutin. Vi har väl Pepperlund, Åslund, äh, jag vet inte om det är någon mer som har spelat i en SM-final. Äh, det är lätt hänt att det blir misstag här och där. Va? Och tyvärr, så här långt i den här matchen, så har FBK blivit väldigt hårt straffade när man gör ett misstag. Mm. Stryk alltså första, där fyra 4-1 Luleå. Så vänder den ner hit och superstart för, för Luleå här då, och en del, del chansen. Men, men sen, när Färjestad klarar den starten, så, så är det matchen. Ja, då visar man ju att man är otroligt stark och hemma så är man nästan omöjlig. Va? Och I 50 minuter är man ju det absolut klart bästa laget. så att, uh, Man vinner ganska rättvist i slut. Schultz slår tillbaka direkt? Där. Ja, det är det ju naturligtvis. Och, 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 bra målvaktsspel och så vidare. Och det, efter en trevande inledning så hittar man rätt och sen var det ju bara färg i stort sett. Mm. Sen har vi den här matchen igår då. Färjestad får stryka i Overtime, ligger under med 3-0 i matchen men visar styrka och kommer tillbaka och verkligen pressar dem ända på linjen här eller Jag Ja lite förvånande att man kommer ut så tveksamt. För det, det kan man aldrig vinna hockeymatcher på i den här nivån. Utan en måste ta kommando och sätta sig i respekt direkt. Det lyckades man inte med. Några enkla mål där också. Det, det, det blev lite tveksamma ingripanden och så stod det 3-0 helt plötsligt. Men otroligt starkt att ta igen det och komma tillbaka och inte ge upp utan mycket bra liksom, att mobilisera ny kraft och ny styrka och sen ta över matchen mer eller mindre. Nej, jag håller med det Thomas säger. Återigen misstag i början som som kan sänka laget totalt, va? men eh, ifrån det så lyfter man sig oerhört bra och, och trycker tillbaka Luleå. Och sen att de avgör i, i sadden. det är ju det är, det är mer tur än skicklighet. Va? Så, att, eh, någonstans så tror jag att man kan ta med sig den här matchen och, och eh, få med sig det ut i match fyra som kommer med en bättre start. Så, eh, vi visste att det skulle vara tajt. Det är två 1 i matcher. Man har pressat dem duktigt det eller två gånger uppe i Luleå. Så att, eh, jag tror gruppen bara stärks. Mm. Och nu är det här börjat... Man kan väl tycka här... Innan serien började, att stod lite på det här breddgraden att man dyker mycket i, i Luleå. Och det, det har ju varit jättemycket töl här nu alltså mellan lagen de sista, de sista matcherna. Ja, och... Eh, jag tror att de känner sig pressade i Luleå. De hade nog tänkt att det kanske skulle vara lite enklare att vinna. Och, när den absolut bästa spelaren i SHL åker omkring och, och gapar och skriker och skäller på allt och alla. Då, då är de under skinnet på ett bra sätt. Vad är det för några signaler nere är? är? Det blir ju alltid lite sådär, lite tjafs och lite irritation. Och det, man lägger energi på domare och det ena med det andra. Men det, är ju ett, det kan vara ett rävspel också. så att det, Man ska nog inte ta det där på, på för stort allvar. Men, men det, det, det är klart att lite frustration tycker jag väl att man kan se i, i Luleålaget. Det, det, det måste ju vara så. Mm. De här tre matcherna, här, Omar tycker inte jag kommer upp på samma nivån som han har varit tidigare. Och jag var orolig för att han skulle dominera den här serien till att börja med. Han, var, han är ju bra naturligtvis, men jag tänker på, de hade en femminuters här, hemma i Bergstad Karl spela Karlstad fem minuter powerplay och någon tvåa på det. Och, en bra chans, öppet läge till Andreas som skakade fram på hela den tiden. Nomark, så att han kanske också känner och och inte är det riktigt. Ja, nej men det är, ju, det är klart att det är en bra hockeyspelare men det är ju ingen övermänniska på något sätt. Utan det är, och sen ska man ju ge en eloge till Mittell också då, som coachar laget efter att han inte ska få några utrymme, större utrymme och det har man ju lyckats bra med så här långt. Sen kan man ju inte liksom nonchalera honom eller släppa honom någon gång. Utan det här vill ju till att varje match, varje byte liksom ha honom under uppsikt. Men jag tycker att på något sätt att man coachar väldigt bra. Att man, man, det är ju inte meningen att det, den formationen som kommer in mot dem kanske ska producera så mycket framåt, utan varje gång de kommer till båset och, och spelat 0-0 så är det jättebra. Sen får ju någon annan lina producera då naturligtvis. Mm, det känns som att han har lyckats lite med Omark faktiskt. Ja, jag menar... Eh, han, han har lärt sig mycket Mittell under åren i NHL, det märks. Eh, han har, eh, osvensk i sin coachning. Han vågar sticka ut och, och, och gör det på ett fantastiskt bra sätt. Och, eh, Nej, Det är spännande, alltså på riktigt. Mm, och de la Rose är ju tuff och lite lagom till elak utan att överdriva någonting. och Det är klart det är jobbigt att ha honom på sig hela tiden, som man har omark. Och... Ja, det känns som att de har fått omark lite grann dit de vill. Ja, om jag säger så här, och det kommer inte bli lättare eh, för dem. För att, eh, imorgon är det ett kokande Löfbergs. Eh, mm. Och då vet du, adrenalinet eh, på grabbarna. Så att de Rose de kommer inte sluta vara tuffa, utan att de kan skruva upp er nivå till. Mm, var, speltyrka och sådär, vart, vart ligger serien idag? Thomas, det känns ju ändå som, fastän att de har en hemmafördel och 2-1 till Luleå så känns det ju färdigt att man är, han är, man är med. Absolut, nej men jag, som vi har sagt eh, eh. Kan man minimera misstagen? Alltså man behöver kanske inte alla gånger vara så konstruktiv när man ska ur zon och så vidare. Utan ibland så kanske man måste först och främst lätta på trycket och se till så pucken... För man tappar väldigt mycket puckar precis innan för egen blå och sådär. Och, och sen eh, skruva upp effektiviteten lite mer i, i avsluten och när man kommer in i anfallszon. Eh, man ser ju... Eh, när Micke Lindqvist kvitterar till exempel. Det är inte så mycket passningar hit och dit och fram och tillbaka. Utan pass, pass, över, direkt skott, mål. Det behöver inte vara så mycket svårare. Eller krång, man behöver inte krångla till det. Liksom, utan jag tror mer på att man ska eh, lite enklare. Lite mer skott, lite mer in på mål. Och, än att man ska försöka hitta öppen kasse varenda gång. Du spelar lite lättare upp PP? Men så är det lite raka framför allt. Eh, i och med att jag tycker vi ser starka ut. Eh, och är vi så pass starka, lite mer avslut, för då kan du bli eh, snabbare på att jobba tillbaka andra pucken. Vilket gör också att du tröttar ut motstånden på ett helt annat sätt, än att de bara behöver stå i sina positioner. Eh, då, då är de ju jättebra, stora och starka. Men när de ska vända och vrida, det tar på krafterna. Så att, eh, men det tror jag säkert vi kommer få se i match fyra, ett, ett rakare Färjestad som lägger mer puckar på mål eh, och lite mer trafik. Va? Så att, eh, allt kan hända i den här matchen, mm. absolut. Försvarsspelet, målvaktssidan, jag tycker det är inte hundraprocentiga någon av och nu fick ju Lassinanti också kanske. Han skulle kanske ha tagit den här som Linkvist eh, gjorde här. Så att, och att det där, eller Luleås försvarsspel så tänker jag tänkte, Omöjligt. De kan stänga en match när de vill, ungefär. men det, det visade sig i går att Färjestad var framme och ändå kom tillbaka i den matchen. Det var ju drömläge för Luleå för en vecka sedan när man man säger att man sitter ihop så mycket och så kommer Färjestad här och, och visar något annat. Ja, det, man är väl inte bättre än vad motståndet tillåter kanske och Färjestad är ju ett helt annat lag nu än vad man har varit tidigare och visat upp. Så att det är klart att de har nog tagit Luleå med lite surprise här. Och, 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 ja, det kan vara så att de inte riktigt vet hur de ska handskas Men, med. Sen har ju Färjestad en så bred arsenal när det gäller det offensiva spelet. så att det, det är klart att skulle de matcha mot någon av våra linjer så finns det ju ytterligare en eller två som kan ta över den ledande rollen när det gäller att producera. Du var ju inne på det här med jag tänker på Erik Gustafsson och Lepperstad. Vi ser en hel del misstag tycker jag på Gustafsson, och det finns en del på Lepperstad också. Det känns inte sådär vattentätt? Nej, det, det, det är många saker vi har kommit under skinnet på Luleå. Att vi har fyra mål på bortaplan och, och borde vunnit matchen även igår. Va? Och det tror jag kan få Luleå att tänka, vad, vad kommer nästa gång? Och när du kommer så långt in, in i en matchserie, och killarna känner att även om vi förlorat, eh, man har dem på gaffeln. Det, det ger ganska mycket energi. Eh, så att, eh, det blir oerhört kul det som kommer skall. Ja, och det här, de spelar ju mycket, de här Läpperstaden 37. han eh, som har ju också varit med rätt länge. Det, det kanske bara att fortsätta åka på de här tagarna då. Ja, men så är det ju. Det är ju, ju, ju... mer man kan liksom spela fysiskt på dem och ju mer man kan stressa dem och så vidare så är det klart att ju mer kraft kommer de ju att tappa. Men samtidigt så har de ju rutin och erfarenhet och så där. Så att åldern är ju i, spelar ju mindre roll när man eh, har kommit dit man är nu. Nu är det ju bara några matcher kvar också. Man har ju eh, en hel sommar på sig att ta igen sig sen. Så att... mm. Tror du de kommer att jaga dem? Jag tror absolut de kommer jaga dem och jag tror att vi får se ett helt annat lag som kommer ut ifrån start imorgon. Ehm, det är ju det, om vi ska klaga på någonting hittills så, så är det kanske inledningen på, på alla matcherna. Eh, man har gett Luleå lite övertag och lite för mycket självförtroende. Men sen när Färjestad väl har bestämt sig i matchen att, att det är vi som sitter i förarsätet. Då har man ju varit så pass mycket bättre så att... Eh, eh, jag ser fram emot det. Virtanen mm, var inte med här och det... Det är klart det kostar för Färjestad. Han, han är stabil. Ja, men det är klart. Han är ju den som ska vara nummer ett och, och bära mycket istid. Powerplay, boxplay. Tar du bort Läppistö eller Gustafsson så får du se att det blir jobbigt för Luleå. Så att, och sen Viksta är inte heller med, var de som skulle vara tänkt. Etta och två, Ingen är med match tre är borta Om man ändå pressar Luleå så pass hårt. Det tyder på någonting i gruppen. Mm. Forwardssidan, vi har ju de här stora killarna som går hela tiden, här åtta like mål till exempel. Men eh, även Åslund, Nygård, det är med. Det är många som är med och fyller i det på forwardssidan för Färjestad. Ja, nej, men de har ett brett material och eh, de flesta har ju, har ju eh, stämplat in också så att säga och kommer att gör sitt jobb och många har ju spelar ju sin bästa hockey. Sen kanske det finns fortfarande lite att önska av en del. Men, men i stora hela så har man ju verkligen tagit sig an uppgiften på ett bra sätt. Det Luleås forwards mot Färjestads svårare vad säger du? Här tycker jag vi har mer vapen. Och namnen du nämnde där framför allt igår har väl aldrig sett Åslund var så rapp i en skridskoåkning i en match. Nygård vet vi ju, det är bara en tidsfråga. När ska de här puckarna få, få trilla in? Han är ju ett hot i boxplay till och med. Ja, men det, det, det finns så mycket. Va? Och så att, nej, jag, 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 jag tror på vårt lag. Mm. Fyra matcher kvar kan det vara. Vad var tänker du Ragge, hur kommer det se ut om vi börjar imorgon? Nej, jag tror att det kommer bli ett tryck utan dess lika... Jag tror att de kommer utmana dem ordentligt från start. Det, det hoppas jag i alla fall. Så att man tar initiativet ifrån äh, ja, i början på matchen. Istället för att växa in under, under matchens gång. Det ska, skulle vara kul att se om vi kan få en, en tidig ledning för en gång skull. Se hur Luleå tar sig an den uppgiften. Nu mm, tror du det kommer att se ut Tomas? Jag tror att det viktiga är väl att man inte se för långt fram utan att man lever i nuet och tar varje match för vad det är och att det är den man måste vinna. och eh, Tar man den imorgon då, då och sen har man väl fått ett kvitto på nu att man måste vara bättre från början och man måste sätta... ta kommando så att säga. Så, men vi är ju rörande överens om också att vi har kommit närmare och närmare där uppe så att... Eh, men eftersom vi måste stjäla en där uppe så får vi ju inte förlora något hemma och det, det, är ju, det viktigaste är ju att vinna imorgon och sen får man ju lägga fokus på nästa uppgift. Mm. Jag måste säga, alla de forwards jag nämnde här, vi kanske inte tog med Rydahl till exempel, men eh, Linus Johansson, han, nu, han, han, han gör detta som en kapten nu. Det var ett tag sedan Färjestad, eller det var väl senast han var här då, som en haft som en kan, kanske kan vara med ett par år till. Ja, men det är ju eh, det är ju som vi har sagt att man, man vinner och man förlorar med sina bästa spelare och nu är ju våra bästa spelare de flesta av dem i gott slag och tar det, det är ansvaret och, och visar vägen och det är ju precis så det ska vara. Mm, Johansson Lins Johansson gör ett bra jobb för Färjestad varje kväll. Ja fantastiskt. En ledare som... Eh, han jobbar och jobbar och blir bättre och bättre tycker jag. Och är Oerhört stark på pucken. Han älskar sådana här matcher och nej, han går i bräschen. Mm. Ni tippar bägge 4-3 här till Färjestad och det var sjunde avgörande. Vad va tänker ni nu när det är fyra matcher kvar i... Eller ja, vi har spelat tre och Vad va tippar du nu, Thomas? Det är lite andra. Ja, Jag tippar 4-2. <laughs> <laughs> jag tippar 4-3. Mm. Ja, Oerhört spännande pojkar. Det, det här kommer ju bli någonting att, att följa den här veckan som är kvar. Thomas Rundqvist, stort tack Aftonbladet, stor tid. Roger Ragi Johansson, stort tack för att du tog dig tid. Tackar! Och till den andra, ni, ni, ni följer väl Glimt TV på Zappa, Tele2, Telia. Ni hittar oss på glimt.tv, vår egen play -sida. Ni finner oss på Youtube. Det finns mycket att se tidigare. Tidigare Hockeymagasin. Vi har börjat från tidigare under slutspelet här också. Håll i hatten nu för nu är huvudrätten kvar. Wow! Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Skatchers Metallåtervinning. Doktor Golf på Hammare Golfklubb. Racketcenter Karlstad. Nu är utomhusbanorna öppna. Och Grästalens Däckservice i Karlstad.